Vänta, va? Vänta, sorry, men det är helt fel ord. Vänta, va? Aj, jag valde spegel och ändå blev det skrinkla. Vänta, va? Driver du mig? Jag kan inte skriva fort nog. Fuck. Jag måste kolla. Jag stänger av streamen faktiskt för idag. Vi hade varit bra om det där var spegel, eller hur? Ja. Tack så fan, ni som varit inne och kolla. Glöm inte följa om ni inte gör det, så ses imorgon. Hej, jag snear punghår. Vänta. Vänta. Jag tror inte fan skrinklöst. Jag skulle ta spegel. Oh my god, alltså. Men min spegel var bra, eller hur? Ja, det var det. Det var bra. Det var bra, men. Ey, jag är jätteförvirrad alltså. Det där är fotboll. Nej! Lille Mac. What the fuck? Hur fan då? Lille Mac har sovit gott om att jag tänker på det. Alltså, han har sovit bra som helst. Ja, han har sovit fint alltså. Oj. Oj. Han är henchad. Shit. Oh shit. Arv. Ishockeyspelare. Jag kanske ska komma till grejer. Komma till saken nu. Tyvärr, nej! Det är fucking art, alltså. Yes! Ja. Oj, jag var så jävla, rädd att skriva fel, alltså. Jag var så jävla rädd att skriva ordet fel, alltså. Vad fan? Kan jag skriva fel? Tatuerd! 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 Jag tänkte, skulle jag rita min, men jag trodde att du skulle fatta vad det var med någonting. Jaha, det blev big ass fuck. Jag har inte kommit in i min ritningen. Va? Va? Det kommer vara på fel sida, men det är launa. Nej, men va? Va? Men vad fan är det fel grej i mitten? Det hänger, sändningen. Nej. Jag har sett Viktors gorilla, det är fyra sätt. Exakt. Klippar det där. Oj, det här blir så. Testa. Sorry boys. Kommer bli blått. Det skulle vara inte svart. Det är svårt alltså. Det är någonting. Nej, det är inte alls det. Det blir ju fel. Alltså, ni är inne på det. Det är fan bra. Verkligen. Då gravitar ord. Alltså, vad? Alltså, vad? Ska ta en äpple som faller ner från trädet. Oj. Fallad. Hur fan kan du gissa på det här? Alltså, hur kunde du gissa på det där? För han ritade gurka och sen ritade typ något rött och bara grönsaker. Han såg ett jättebra läge. Inbildning. Staffanstorp. Det lät som ett jävla korpengäng för fan. Oj. Va? Nej. Åh, vänta. Jag vet inte vad jag heter! Jag kommer inte ihåg vad det heter! Jag vet inte vad det är! Vad fuck heter det? Lite bättre än Kekkes, va? Men jag kommer inte på vad fan skiten hette. Pisa. Jag är borta. Varför säger du högt för? Jag kunde inte hålla mig. Varför är alla så dåliga för att rita pizza? Jag vet inte. Jag har sett Lil Max igår. Oj. Den var asbra. What the f... You're stupid! Hur stor är han? It's all about perspective. Men hur fan kunde du den? Det är jättesvårt då! Han tog den där fint alltså. Ja, han klappade hem den där alltså. Fuck off! Fan, kan jag få rita klart till det? Jag tänkte rita öga och allting alltså, shit! Ta det lugnt! Tänk om det inte var den! Tänk om det inte var den tåren då! Wow! Skulle rita till egentligen tår alltså. Det var det jag tänkte. Den här är fin, den här är bra alltså. Ja! Nej. Jag skrev ju i gula! Nej, jag tryckte VG! VG, för helvete! Äck gula!
Fan, både fucking barnman i Magnussen, fan den heter, han ska ut i... Det är en bjärv. Så. Va? Boom. Boom baby. Boom baby. Fan, det är bra. Det är en riktig Victor Näsa här. Oh. Faktiskt, bra ritat. Ja. Oh. Oj, oj, oj. Det var enkel alltså. Det gör det. Oh my god. Jag testar bara. Jag testar bara. Extremt svårt ord att välja. Alltså jag fick så ont av det där blåa som jag började rita. Alltså, jag... Vänta. Risa inte. Jag vill se vad han gör för någonting. Åh, vad fan är det här? Det är keck. Rev. Ja, vi testar det. What the fuck? Du blir inte min starka sida. Och sen... Va? Vänta, det där kan vara som helst. Det kan vara potatis till liksom. Men så... Nej, alltså det är inte sant alltså. Det är inte sant alltså. Det är sjukt sant. Får gärna förklara vad det är för djur det där. Jag kommer inte ihåg vad det heter alltså. Fan.